Tack så mycket. Jag skulle bara avbryta lite snabbt. Jag har fått några minuter. Tack så hemskt mycket för det. Och prata lite om själva festen ikväll. Jag heter då alltså Henrik Schyffert. Och det har kommit in lite frågor angående den. Och jag skulle bara vilja rätta ut lite snabba frågetecken. Det börjar klockan 19.00, själva festen. Och det är borta i B-hallen. Kommer detta att ske? Och det kommer vara förrätt, varmrätt, kaffe, kaka, glas vin. Och så kommer det bli uppträdanden från till klockan 1. Och sen efter det så är det fri aktivitet. Och så samlas vi här imorgon igen klockan 9 och pratar kulturpolitik. Eller som ni gamla kongressrävar brukar kalla det, sovmorgon blir det då. Lite dåliga nyheter då dock. Tyvärr så kommer Mona Sahlin inte att kunna delta på festen ikväll. För Bindefeld fyller 50 och ett halvt. Så hon kommer åka till Ibiza med några glada bögar istället. Sen är det så också, tyvärr så har det kommit ut till Vänsterpartiet att det ska vara fest här ikväll då. Nu är ju den officiella linjen förstås naturligtvis att de är jättevälkomna, men ni vet ju alla vad vi egentligen tycker. Så dyker de upp så stänger vi bara av musiken, släcker lamporna och så ligger vi på golvet bara. Tills de har avlägsnat sig. Thomas Bodström kommer att komma ikväll. Han kommer vara lite sen. För han och hans stylist ska lägga slingor. Så de kommer lite senare. Han kommer vara där på själva festen. Han kommer dock att behöva vara lite i fred. Kanske för han ska hålla på och skriva samtidigt på sin nya deckare. Gå igenom lite styrelsefrågor för dagens Pysslingen. Kyrkan då i Bo. Fakturera oktobers advokatuppdrag samt spela in en reklamfilm samtidigt som han festar. Men han nämner också här att Thomas säger också här, det kommer inte på något sätt att påverka mitt engagemang för partiet. Nej, partiet ska det vara. Förlåt. Sen har jag fått en lapp här från Margareta Winberg som hälsar att hon kommer vara mycket i mörka rummet ikväll. Jag vet inte riktigt vad, om det är en varning eller en inbjudan, men i varje fall. Men nu är det framfört i varje fall. Och så är det också så ordningsregler, man måste röka utomhus. Och har vi några miljöpartister här så gäller det all sorts röka, bara så ni vet vad som gäller. Det funkar inte att springa in på muggen och spruta så här toaspray efteråt. Bodström känner direkt vad det är som har pågått. Och sen hålla på att välta bajamajer när folk sitter i dem, rullar dem ner för backen och bankar på dem med pinnar. Det är inte roligt, Nalin Pekgul, bara så att du vet det. Men annars då så är det fritt fram ikväll. Har vi några som är första gången, några första gångs kongressdeltagare med oss där? Oj, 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 vad många. Var kommer ni ifrån till exempel? Göteborg. Vad spännande att få komma till Stockholm. Ja, det måste vara roligt. Åka rulltrappa och äta med bestick. Det måste... det är spännande. Har vi några, ni som är nya här i år, bara som undrar lite, vad är det, alltså, så här funkar det på under kongressfesten. Vi samkör våra historier, så är det bara va. Så om ni har så här kontrollerade partners hemma som ringer och frågar vad håller ni på med. Officiella linjen är, vi jobbar arslet av oss, det är jättejobbigt, det är nattmangling och de här betongäckarna eller håller på välta alla skiten och så här. Så säger vi. Vi berättar inte att vi slutar vid 3 och strosar runt i Huddinge och kollar affärer eller sitter på Thomas Östros hotellrum och sjunger Lustans lakejlåtar hela natten. Det gör vi inte. Och ni som är nya här ikväll också, passa på nu ikväll på festen, för det finns de gamla partitopparna är här, passa på att gå fram, prata med dem. Säg hej. Det finns oerhört mycket kunskap och makt här under de här taket nu den här helgen. Ja, Göran Persson har till exempel här. Fast nu med inte så mycket makt då. Officiellt i varje fall.
Jag tänker lite, det är lite som i den här filmen King Kong, när de har tagit med King Kong till New York och tar in honom på teatern, så måste de fjättra honom så här, för han har så oerhört mycket kraft, han vill slita sig. Man bara, nej, du får inte säga någonting. Det är lite... Men precis som i filmen King Kong, reta honom inte, för plötsligt kommer Göran bara slita sig loss, och så tar han med någon blond tjej och klättrar upp i nackamasten, och alla bara, nej, skjut inte, det är Margot. Och Göran bara, Margot, vilken jävla Margot. Jag ska bli lite allvarlig, så ska jag låta er fortsätta. Det är nämligen så att ha kul ikväll, för på riktigt, imorgon så är det jobba, jobba, jobba som gäller om ni vill på något sätt försöka ta tillbaks ratten och få styra det här landet en gång till. För det är nämligen så att det är inte som förr att man automatiskt kommer att få tillbaks den bara för att det har gått 4 år. Nu är några äldre som sitter och tänker, fan vad orättvist, så brukar det ju vara. Men så är det inte. Ja, så det är lite så när min fru, hon, det blir inte som det när hon brukar tjata till sig ibland att hon vill köra bil till Sälen när vi ska upp på sportlov. Och då låter jag henne göra det, för jag vet, i smyg så vet jag att när vi kommer ut av Enköping och motorvägen blir liksom mindre och det blir mörkt och ungarna börjar skrika, så kommer hon till slut att be mig att köra varje fall. Så kommer det inte vara. Alltså det är klart att man kan ju säga det, att Reinfeldt har ju regerat Sverige ungefär lika bra som tjejer kör bil, men... Det betyder inte automatiskt att han helt plötsligt kommer säga, snälla, kan inte ni köra, ni som åtminstone vet vad man gör och hur man gör. Så är det inte. Jag tycker att det var ganska bra för Socialdemokraterna att få sitta lite i passagerarsätet ett stund. Det var nyttigt för er, ni behövde göra lite självrannsakan. Ni behövde öva lite på att vara i opposition. Det är inte er starkaste gren, det vet ni själva också. Men sen tycker jag också att nu räcker det. Nu räcker det, tycker jag. Det är... Det är nämligen så att det är fest ikväll, men sen måste ni också snabbt nyktra till och börja förstå att det är viktigt att försöka vinna nästa val. För det är fullt med folk i baksätet som inte alls har samma makt som ni har, och de undrar vart den här jättebilen Sverige är på väg, och framförallt att de som kör klarar av att ta oss dit. Jag vet att ni klarar av att ta oss dit, men nu ska ni gå också ut och övertyga alla andra om att det kommer att fungera. Tack så hemskt mycket för mig.